Vad gör du för något? Jag sitter mest nattvakt här på Gustav Adolfs församlingshem. Skulle du kunna beskriva hur en vanlig natt ser ut här? Ja, jag öppnar här 10:00 på kvällarna. Lite folk som vill gå lägga sig tidigt, så blippar jag in dem här. Så blippar jag ut folk ifall de vill ut. Och så. Brukar det komma några eftersläntare vävldigt sent på kvällen? De senaste kommer vid 16:30 någon gång på morgonen. Vad har de gjort då? Ja, några var på McDonalds. Har du några roliga anekdoter eller något speciellt du kan berätta om som händer här på kvällarna som du har? Igår var det någon som hade blivit attackerad av en snigel och lite sådär. Så att det... Vi kan alltså rapportera om snigelattacker live från Gustav Adolfs. Det här är fantastiskt.